Hej allihopa, det är jag som är Pattan och välkomna ska ni vara till Secret Neighbor Beta. Idag ska vi återigen göra en djupdykning i en av karaktärsklasserna och den här gången så ska vi ta och kika lite närmare på Leader. Hoppar vi in på karaktärsmenyn så ser vi att vi har en färdighet som heter Inspiration. Man måste inspirera sina lagkamrater att bli det bästa de kan vara, eller så ska man helt enkelt bara ge dem en boost. Så alla som är inom en radie av 10 meter får en boost som man springer lite snabbare. Men gör man det här 25 gånger, vilket jag tycker egentligen är ganska mycket, gör man det 25 gånger så får man då en färdighet som man kan blända grannen med, och den här räcker då 4 meter, så att grannen måste vara ganska nära för att man ska kunna blända honom. Så egentligen precis innan han tar den kan man blända honom och så blir han satt ur spel eller någonting. Men vi får se vad vi hittar på. Någonting jag märkte som jag tyckte var väldigt fascinerande och intressant och häftigt och coolt, det är att Leader har kläder som grannen. Här ser man hans pullover och sen den här gula skjortan. Så, som hon då, har hon tagit den av grannen? Det vet jag inte. Sen har hon inte byxor, men hon har en kjol. Men kjolen är brun och den har de här ränderna, precis som grannen har, vilket jag tycker var jättekult. Och sen så valde jag en annan färg på väskan. Den här tutan som hon har på sidan, den skulle jag vilja att man kunde använda. Men, nog om det. Nu ska vi hoppa in och ska vi köra. Och så får vi se om jag har tur eller inte. Jag vet att ibland så brukar det ta vansinnigt lång tid innan man får starta en match. Men, som jag brukar säga, det är en beta. Så det är ju nu man verkligen ska hitta alla fel, alla nitar och alla misstag och allt sånt där. Så man inte har det när spelet väl släpps. Och jag hoppas att de håller vad de har sagt, att det släpps. Jag får börja som granne, skämtar du med mig? Okej, okay. Det här var ju spännande. Och den här gången har jag faktiskt bytt till den här gången har jag bytt till clownen. Men jag tänker att jag ska faktiskt göra en video där jag försöker bara spela som grannen och går in lite mer ingående på vilka färdigheter man har. Nej. Oh my god. Jag måste lura de här mackarna. De håller på att kasta på varandra. Stängde jag ut mig själv? Skämtade med mig? Det försvann. Var tog det vägen? Där. Okej, du håller på att kasta på mig. Nej, det är du som skjuter på mig. Då tar jag dig. Jag tänker att när jag väl går igenom när jag bara kör grannen. Du kommer ju försöka kasta på mig. Det kan du se dig stjärnor efter. Då när jag bara ska spela grannen, då ska jag försöka använda alla skills och alla färdigheter och verkligen göra det bästa av situationen. Men just nu så tänker jag att jag ska bara ta och fånga alla såna här. Aha. Okej. Okay. De har ställt en stol framför dörren. Det gör man inte ostraffat. Jag kommer nog alltid att ta dig. Jag vet. Du har gömt. Du är här nere. Där är du. Jag vet vad det är. Jag kommer att ta dig. La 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 la. Ja, du får springa hur långt du vill. Jag kommer ändå hinna ta dig. Försitter det jammar i garderoben. Det kan man inte göra. Man hör ju det. Man hör ju det jättetydligt. Herregud. Okej, okay, det är någon kvar. Där är du. Är du här? Du är på omvärlden. Då kan jag bara gå upp här. Jag behöver inte ens gömma mig. Du är här någonstans. Här är du. Nej. Ja, du är här. Du är ännu längre upp. Det tror jag nog. Du är ännu längre upp. Ska du vara här uppe och greja? Har du gått hit? Nej, det kan du inte. Du kan inte gått dit.
Jag tänker inte öppna den där vägen. Jag vet inte, jag har faktiskt ingen aning om det är någon som har fixat några låsen. Törs jag hoppa ner här? Jag tror det. Dit kan jag hoppa ner. Nej, det var lite korkat. Det skulle jag inte ha gjort. Jag tycker faktiskt att det är jättebra att man tar fall damage. Nej men! Nej! Tog den kaka? Din rackare. Din lilla rackare. Och egentligen, jag borde ju faktiskt ta tag och kasta ficklampan. Plupp! Så hittade jag av honom också. Okej. Okay. Sådär. Neighbor victory. Jag älskar att spela som grannen. Okej, okay, det där gick hyfsat fort. Men nu ska vi försöka göra det faktiskt det här avsnittet skulle handla om, att spela som leader. Men grejen att om man är ett helt team och alla väljer olika klasser och sen så jobbar man tillsammans, då har grannen ingen chans. Ingen chans. Det viktigaste i det här spelet, det är att jobba som ett team, inte köra solo. För kör man solo, då har grannen övertaget hela tiden. Hela tiden. Nu är jag ett barn och nu tänker jag, nu inspirerar jag alla. Jag vet inte hur många jag har inspirerat nu, men det är säkert fler än en. Jag vill inspirera så många som möjligt. Det är synd att man inte ser en räknare för hur många man har. Oh my god, den räknar ner väldigt, väldigt långsamt. Då tar det jättelång tid att få den här dazzle-funktionen. Men jag tycker rent spontant så är faktiskt den här... Du är ju definitivt en granne. Bara springer runt på det där viset och inte gör någonting. Du kanske säger exakt samma sak om mig, det är inte helt omöjligt. Där var ju faktiskt en nyckel. Vad var det? Jag höll på att säga någonting. Jo, jag tycker faktiskt att den här funktionen att ge sina lagkamrater en rejäl boost, det är riktigt nice. För då kan man verkligen... Då kan man verkligen se till att hålla varandra borta. Det är någonting här inne som låter. Det är någonting som ligger och glitchar. Eller glitchar. Vad är det som händer? Det ligger och smäller och slår. Det låter fruktansvärt irriterande. Det är här uppe. Eller det här. Är det den? Nej. Det är någonting här som lever om. Nej. Vad märkligt. Det är kanske här nere. Okej. Vad är det som lever om? Det låter otroligt jobbigt. Jag får nog gå ifrån. Nej, jag struntar i det där. Jag går ifrån. Ajabaja. Vem var det som förvandlade sig till grannen? Är det någon här ute? Jag tror att jag måste hämta mitt bästa vapen någonsin. Kapten Salsa. Kapten Salsa, det är det bästa vapnet. Salsa! Salsa power! Va? Såg inte jag någonting där? Nej. Ja, det kanske är på ovanvåningen. Vad vet jag? Okej, två nycklar har jag fixat. Jag kom på att jag måste försöka ta och inspirera lite barn här. Jag måste försöka inspirera barn. Jag har tagit mig... Ja, jag vet inte riktigt hur långt jag har tagit mig. Hur många barn är det kvar? Det smäller hela tiden. Är det i kylskåpet? Är det du? Det var äpplet! Det var äpplet! Är det någon som har slängt ett äpple i kylskåpet? Skönt att det är avklarat. Okej, okay. Nu hörde jag någon som ropade på hjälp här borta. Nej, är du här inne? Nej. Vart är du någonstans? Är det du som är du? Jag menar inspirera dig. Känner du inspirerad nu? Spring! Men kasta inte på mig, då blir jag ledsen. Då blir jag på riktigt ledsen i ögat. Jag måste inspirera fler barn så att jag får den här dazzle-funktionen. Men hur många... Hur,
Hur många barn är kvar? Du kan ju vara en granne. Jep, det är du. Boop. Boop. Okej, kom då. Run! Nej, men... Han blev med mig. Han blev med mig, det är rent orimligt. Men det här betyder... Är jag den sista? Den sista springaren? Det tror jag inte. Kom han där, han kommer. Han är efter mig. Då springer han här. Det här kanske var väldigt korkat. Där försvann någon. Kommer du komma här? Alltså, du får ju lådor i facet hela tiden. Vad gör du för någonting? Whoops, där åkte jag. Höll på att åka dit. Åh nej, det här är inte bra. Oh my god. Oh my god. Ah! Var ska jag ta vägen då? Är det bara jag kvar? Smäck. Smäck. Nej. Nu kommer han åka dit. Smäck. Oh, oh my god. Okej. Okay. Han blev tillsyltad. Vad gör jag nu då? Vad vill... Han är någonstans. Okej, han är där i närheten. Jag måste ha grejer. Jag kan inte inspirera speciellt många. Jag kan nog bara inspirera mig själv. Är det bara jag kvar? Det hade varit väldigt olyckligt. Jag tror att du är grannen. Nej, det tror jag inte alls det. Nej. Du är faktiskt... Du är inte grannen. Det är någon annan som är grannen. Då kan jag kan inspirera dig. Känn dig inspirerad. Vänta här, du ska få känna dig inspirerad. Vi ska inspirera varandra. 3, 2. Och ska vi hitta nyckeln, ska vi fly. Du och jag. Nu är det inte speciellt mycket inspiration jag behöver ge. För sen så har jag min Dazzle. Och jag ville se vad Dazzle gör. Ska jag få se vad Dazzle gör? Wow! Oh my god, nej, du fick mig! Ah! Det där! Var det bara han och jag kvar? Ah, det där var väldigt, väldigt... Det var inte bra. Okej, okay, en ny match och så får vi se om jag lyckats. Men... Hur kunde jag tro att jag hade en kompis kvar? Det där var bra spelat. Jag blev utspelad. På riktigt, jag blev på riktigt utspelad. Men så kan det vara, så kan det vara, så kan det vara. Grejen är att man ska ju alltid förutsätta att alla är... Sådär, nu har vi fixat det. Man ska förutsätta att alla är en granne. Och man ska inte... Man ska ha lådor med sig hela tiden. Lådor är viktigt. Du känns lite märklig. Jag tycker alla känns märkliga. Där har vi grannen. Smick! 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 Åh, nej, nej, nej. Jag måste ha någonting att kasta. Den här kan kasta. En fåtölj! Boop! Nej, jag kastade min kompis i huvudet. Åh, nej! Försvann han dit in, eller? Oh my god. Vad är det som händer? Jag tror han är här. Han är någonstans. Jag vill inspirera fler. Jag vill inspirera fler. Han håller på och grejar. Jag hör han andas där inne. Vart är han någonstans? Kasta däck. Ska du kasta däck på honom? Ja, nu kan jag inspirera. Nu fick ni inspiration. Åh nej! Smäck! Nej, inte på han! Kom igen, kom igen! Smäck! Attans! Attans bananer! Nu försvann igen en kompis där. Smäck! Oh my god, kom in! Nej, du har... Oh my god! Oh my god!
Oh my god, oh my god. Jag tror han blev tagen. Eller? Blev han tagen? Det vet jag inte. Run! Inspirerar hon där? Det tror jag inte att jag gjorde. Jag tycker att det är alldeles... Det här med att inspirera 25 stycken, det är alldeles för många. Jag har inte ens hittat en enda nyckel. Jag har i och för sig inte letat en nyckel heller. Jag håller på med massa annat. Här har jag en kompis. Jag tror att du... Vem? Okej, lite inspiration. Nej, hoppar han ut? Jag tror att det är många som hoppar ut i helt onödan. Nej, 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 nej. Så. Jag vill bara inspirera. Ja, nu försvann han. Okej, teamet. Nu är det så här. Nu ska ni känna er inspirerade av mig. Så, inspiration. För jag har... Wow, herre, jag måste hjälpa dig. Alltså de här fällorna, de är bra. När man använder det på rätt sätt. Jag tror jag vill ha en låda där också. Jag tror vi går tillsammans faktiskt. Vad sägs om det? Ska vi försöka vara ett team? Ska vi köra... Här, han är ju här. Här är han ju. Vänta, varför tittar han där? Vad håller han på att titta? Nej, han sköt honom! Så sjukt nice. Okej, nu behöver inte jag inspirera speciellt många till förrän det är dags att testa Dazzle. Och det är det jag vill. Jag hör att grannen, han är här i närheten. Han kanske är här uppe. Nej, han är ju i sitt rum. En hammare. Ska jag kasta en hammare för grannen? Det skulle jag kunna göra, men jag tror att jag väntar med det. Ja, men du var ju faktiskt på... Du var ju en prickskytt. Du var ju duktig. Du hade ju koll på det här. Nu behöver jag hitta... Sätter han ut fällan på... Jag tror han sätter ut fällan på samma ställe. Vad håller han på med? Man måste ändra sig. Ändra strategi. Man kan inte vara så där förutsägbar. Han är inne hela tiden. Han är på samma ställe. Han har tänkt att göra exakt samma sak hela tiden. Nej, men... Donk! Här är granne. Donk! Donk! Nej! Okej. Okay. Inspiration. Nej, ingen inspiration. Okej, okay. En till inspiration. Sen så har jag låst upp min Dazzle. Men jag måste faktiskt säga det. De borde ta och dra ner cooldownen på den här funktionen. Ganska mycket tycker jag. Inspiration. Har jag fixat inspiration nu till alla? Är vi på max? Det vet jag faktiskt inte. Han är inne och grejer. Ah, du hittade en nyckel. Vad bra, duktigt. Bra jobbat. Då följer jag med dig så kan jag inspirera dig att låsa upp. Jag kan inte inspirera dig att låsa upp. Vi måste gå den här vägen igen. Jag ska inspirera dig att låsa upp dörren. Hit går vi. Följer du med mig nu? Nähe. Nej. Så följer han inte med. Fast jag gick ju fel. Här du, vi ska gå den här vägen. Kom nu. Hallå. Bagger, kom hit. Följ med mig. Det här är vägen. Bagger. Kom. Måste gå den här vägen. Det här är viktigt. Måste följa mig. Inspiration. Smick! Nej! Vad hände med han? Är han borta eller? Nej! Han är här! Oh my god. Det är han som är grannen. Jag måste inspirera. Nu kan jag inspirera. Oh my god, jag har inget skott. Det är han som är grannen. Boop! Okej, nu ska vi prova. Jag har... Nej, jag måste vänta tills cooldownen har gått. Sen kan jag prova att inspirera.
Jag vet, det där är grannen, men jag vill däsla honom. Jag vill däsla honom. Hörru. Jag vill däsla honom. Ta, så. Fly nu då. Ta, fly. Eller gör om dig, transformera dig. Fly, transformera dig. Jag vet att du vill. Kom igen. Vi alla vet att det är du som är grannen. Det är inget snack om det. Vi alla vet att du är grannen. Kom igen. Antingen så står han bara där och dansar. Han dansar en konstig dans. Men Okej, någon måste ju springa. Okej, ska du stanna kvar här nu? Nej, han håller på vaktan hela tiden. Spring och leta nycklar. Don't stop me now. Och Kafri. Nej. Varför skjuter du mig där för? Varför kastar du på mig för? Nej, vad valde du på med? Jag måste springa ifrån. Du är galen. Du är helt crazy. Varför håller du på? Där var grannen. Men han håller på att kasta på mig. Varför håller han på att göra det för? Är det skämt? Alltså, menar du att det är ett battle mellan dig och mig eller? Då är det ett battle mellan dig och mig. Det är en sak som är säker. Då är det du mot mig. Okej. Jo, jag klarar mig. Oh, Jesus, jag klarar mig. Jag trodde det var över, men det var det inte. Okej, kan vi komma överens nu om att vi inte ska kasta på varandra? Lägg av! Lägg av! Nej, alltså vet du vad? Vi är på samma lag! Är du trög? Vi är på samma lag! Alltså, på riktigt! Ja, så där går det. Smäck. Nej, nu kommer jag åka dit. Nej, det gör jag inte. Okej, det här vart jättekonstigt. Kan vi komma överens nu om att vi ska vara på samma lag? Snälla. Låt mig vara nu. Det där var förmodligen det mest märkliga jag har varit med om någonsin. Varför ska man hålla på att attackera någon man verkligen vet inte är en Children Victor, okej. Varför ska man hålla på att attackera en person som man vet inte är grannen? Det där var jättekonstigt. Det där är någonting som jag tycker är de borde verkligen fixa det. Return to lobby. Jag tror att det här får vara slutet för den här episoden. Jag kan tycka att idén med leaders extra, alltså quest skill, färdigheten som man samlar upp till, idén till den är jättebra, men den var alldeles för dålig. Man kunde inte riktigt se okej, har jag den, hur använder jag den? För du ska ju egentligen, så man använder det, så ska man ju då trycka på Q för att göra sin inspiration när grannen är i närheten. Men jag tycker det där funkar alldeles för dåligt. Det borde vara mycket tydligare, det borde vara enklare, och framförallt, de borde sänka. Inte, alltså det ska inte vara 25 inspirationer, eftersom att cool, alltså det tar för lång tid från att du har gjort din inspiration tills du får göra en ny. Det tar alldeles för lång tid. Så det tar lång tid och få ihop till den här teamwork-funktionen. Så att idén med den, jättebra, men just nu i spelet inte alls bra. Jag tycker inte alls om det. Men det jag vill komma fram till, det är man borde som spelare få någon form av typ straff för att man håller på och förstör för sina teammates. För att det är ett lag mot grannen. Det är ju inte en enmansshow. Och håller man på att kasta massa saker på sina kompisar, så egentligen så kan du kan ju kasta grejer på dina kompisar tills de blir som typ stunnade, så att de kryper på marken, och sen kan grannar bara komma och plocka dem som han vill. Nej, det där tycker jag inte om. Jag tycker det där, man borde få straff. Så
om man håller på att kasta saker på sina kompisar bara för att man tycker själv att det är kul, då borde man själv bli stundad eller någonting. Jag vet inte, men det borde de fixa. Jag hoppas att de gör det. Men vi har i alla fall kikat på leader. Klassen i sig själv tycker jag är bra. Inspiration, det är en jättebra funktion, för då om man är samlade, man har grannen i närheten, så kan man leader kan inspirera sina medarbetare, sina kompisar, så man kan ta sig därifrån väldigt snabbt. Och det är bra. Det tycker jag är helt fantastiskt. I nästa avsnitt ska vi kika på någon helt annan karaktär, vem det blir eller vad det blir. Det får vi helt enkelt då. Tack så mycket för att ni tittat. Glöm inte bort att lämna en stor tumme upp, skriv en kommentar och lägg en liten prenumeration på kanalen med Stashtick, så kommer vi ses i en helt ny video. Just det, kolla in Instagram, finns länkat nedanför också. Det är helt gratis. Man kan bli inspirerad. Kanske, jag vet inte. Vi ses i alla fall i en helt ny video. Till nästa gång, det är jag som Plattan. Hejdå!